Det viktigaste för oss på Uppsala GS är att du lyckas med dina studier. Hos oss möter du engagerade lärare som har lång erfarenhet av att arbeta med elever som behöver särskilt stöd. På Fyriskolan GS erbjuder vi 4 yrkesinriktade program med utbildningar inom administration och handel, estetiska verksamheter, hotell och restaurang samt vård och hälsa. På Uppsala yrkesgymnasium Gälla GS erbjuder vi 3 yrkesinriktade program med utbildningar inom fastighet och byggnation, fordonsvård samt inom djurskötsel. Vi har också ett individuellt program för dig som behöver en utbildning som är anpassad efter just dina förutsättningar. Oavsett vilket program du läser så får du en bra grund för att börja jobba eller studera vidare efter skolan. Och nya kompisar förstås. Välkommen till oss!